Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kortsnack. Och jag är tillbaka i bakom micken. Tjo. Och med mig så är jag Fredrik, som alltid. Hej, det var länge sedan. Du är den beständiga delen i den här podcasten när vi andra har för mycket annat. Precis, jag sitter i studion hela tiden och sen ibland kommer in andra människor. Hallå! Precis. Yes, ja, det har varit en sommar har det varit. Ja, det har du. Ja, du har ju gjort några fantastiska snack med våra kompisar på SCB. Alltså. Ja, de är helt otroliga. Ja. Det finns mycket kvar att prata om, känns det som också. Ja, visst, absolut. Jag rekommenderar alla att gå tillbaka och lyssna på de avsnitten om ni inte har gjort det. Det är sådana här saker. Så ibland så är det så synd att man missar att vara med på de här intervjuerna, men det... Det är svårt med de här schemarna. Ja, men exakt. Det är ju det. Man får ju se till att ta det liksom, när gästerna kan. Det är inte så att man sätter sig och förhandlar. Ja, men kan vi planera in en person till samtidigt? Nej, men nu kör ja, vi. Ja, nej, men precis. Exakt. Det brukar oftast vara tajt att få till det bara med en. Ja, men precis. Men allihopa har uttryckt intresse för att vara med fler gånger om det är så. Så att förhoppningsvis kan vi kombinera ihop det någon gång i framtiden. Mm. Ja, men det har varit en så här bra sommarlyssning kan jag känna. Ja, men exakt, det bryter av lite med det man gör vi andra gör i vanliga fall. Ja, gud ja. Ja, det är ju fascinerande på något sätt att lyssna på de här människorna som sitter i miljöer som är så annorlunda än själv. Mm. Och jag vet ju, det är ju liksom, ibland får vi ju den feedbacken att för att du sitter väl i den mest moderna utvecklingsmiljön av oss alla, tror jag, på något sätt. Ja, men jag tror det också. En väldigt JavaScript Node.js-miljö. Liksom. Yep. Jag vet faktiskt inte, det var länge sedan jag pratade faktiskt med Kristoffer vad han gör på sitt nya uppdrag. Men det är väl Java, va, tror jag. Ja, men så var det ju. Ja, men jag tror att jag minns det som att det var hyfsat modernt för att vara Java, men jag minns inte alls vad det som var på så här frontend-sidan till exempel. Jag tror det var ganska modernt också, men om det var någon annan så är det frontend. Jag minns inte. Och sen är det jag då som är kvar i de här gamla språken. med en kompilator och en assembler och en länkare. Liksom. Så är det. Så på så sätt så är det roligt att höra att det finns de som sitter ännu längre bak i den här modernhetskedjan. Så på så sätt så har det varit väldigt spännande. Men ja, kul, och det känns ändå skönt att vara tillbaka på jobbet, tycker jag. Jag har haft ledigt, och sen så har jag, när jag inte haft ledigt, så har jag jobbat hysteriskt mycket på att kunna skeppa den här nya toolchainen. Och mitt i alltihopa så, när jag kom tillbaka ifrån semester, för då hade jag kommit ganska långt till semester, jag hade så att alla våra dependencies och alltihopa funkade under den nya toolchainen. Och sen kom jag tillbaka ifrån semestern, och då finns det en ny release av LLVM och Clang. Teamet som har beställt en ny toolchain i stort sett sa det är ingen idé att vi börjar testa på den gamla versionen, utan vi får uppgradera först och sen kan vi börja testa. För att det finns så pass mycket nya intressanta saker i den nya releasen, så att det är värt för oss att kanske lägga på någon vecka till på utvecklingen. Så att det jag fick sätta mig och bygga om alla källkod ifrån scratch och uppgradera Clang och LLVM och hela biten. Men på ett sätt så var det också skönt för att testa, för att en av de sakerna som vi råkade ut för förut var ju att det var så otroligt svårt att uppgradera toolchainen så när vi väl hade fått den på plats. För allting var väldigt så här, ja, den här filen måste ligga exakt på det här stället och ha bla bla bla, och liksom det var ganska mycket sådär, för att när vi uppgraderade till Clang en gång i tiden så på slutet där när man behövde skeppa, så var det ganska mycket så här, det här hörnet, det är ganska vasst. Så vi klipper det mitt i. Så vi kan köpa den här skiten nu. Få in den genom hålet bara. Så det var väldigt mycket gaffatejp som höll ihop
toolchainen på slutet. Ja, ja. Och uppgradera det var ju då besvärligt. Kan man väl sammanfatta det med. Men nu så när jag kom tillbaka så kunde jag ändra på ett ställe för att berätta vilken version av LLVM den skulle plocka hem. Och sen fick jag justera ett skript, tror jag, där de hade flyttat runt på lite argument. Och sen funkade det faktiskt alltihopa. Det är inte farligt. Nej, det var faktiskt skönt att få det testat också innan man gick skarpt och kom på senare att oj, det här blir besvärligt. Ja, bra validering av jobbet. Ja, och som sagt var, LLVM 11 är i RC2 nu då. Så det är inte helt ute än. Men det fixar bland annat en 15% regression i kompilationshastighet. Oj. Så det är ju värt att uppgradera bara av den anledningen om man sitter på Clang 10. Mm. Det är också nya funktioner i C++20 som våra serverutvecklare var väldigt sugna på att börja jobba med. Framförallt då någonting som heter Concepts. Och det här är en sån här rolig sak som ibland, alltså när jag läser C++, hur utvecklingen går i C++-kärnan, ja, så kan jag så här, jag har läst förklaringen på vad ett koncept är, jag vet inte hur många gånger. Och jag har verkligen svårt att få in det, hur det funkar. Men det har ju förbättrat hur templates funkar, helt enkelt är det. Jaha, och, så det blir ännu mer abstrakt. Och... ja, alltså, det kan man väl säga. Man kan göra mer saker i compile time, helt enkelt, med dina templates. Så det måste inte utvärderas i runtime. Så ur det perspektivet så får du en massa extra error-hantering på templates. Och dessutom så ska du kunna få bättre prestanda i dem då. Ja, men det kan, då ser jag ju värdet i alla fall utan problem. Mm, precis. Men det är svårt om man inte är... Det som är så roligt med mig, jag är en C++-programmerare som bara skriver Python i stort sett. Så från min perspektiv, så när man kommer till de här lite mer komplicerade funktionerna i C++ så känner jag mig oftast ganska lost. För att jag programmerar inte C++ i dagligdags. Liksom. Nej. Utan jag vet mycket mer om hur språket kompileras än vad jag vet om hur språket funkar när man skriver det. Just det. Och eftersom vi har varit fast i C++ 98 i så många år, så när jag skrev liksom mest av min C++ så var ju det en äldre version av C++ helt enkelt. Ganska mycket. Ja. Men ja, det här det är tillagt i C++ 11 i alla fall. Och det var någonting som folk var väldigt sugna på att börja använda. Mm. Och det som är skönt nu är att jag uppgraderar toolchainen på ett ställe och då får jag kompilatorn, runtime och alltihop, och vi kan börja direkt liksom leverera de här funktionerna utan att behöva bolla flera olika kompilatorer och liknande saker. Ja, det är ett stort lyft. Ja, det är det definitivt. Så det var liksom det jag började jobba på efter sommaren här. Så nu idag så har jag börjat göra riktiga tester på binärerna. Så nu den här veckan så är det testa fler binärer och börja testa lite prestanda. Se att vi inte har fått en massa regressions någonstans. Men ja, så förhoppningsvis så kan vi börja skeppa det här snart. Och det ska bli otroligt skönt. Det är också ett sånt här projekt som... Ja, men det kan vi ta någon månad. Ett halvår senare liksom. Det kanske är klart snart. Så vi får se. Men än så länge så har jag sett ganska stora fördelar. Bara att jobba med systemet är mycket enklare. Men också, jag tror att vi reducerade binärstorlekarna med nästan 50 meg på macOS. Så 280 meg till 190 eller någonting. Så, det är en stor förändring i just binärstorlekarna. Det är ju grymt. För att vi har kunnat lägga på lite mer aggressiva optimeringar och liknande saker nu när vi äger hela toolchainen och inte är liksom
behöver använda någon slags lägsta gemensamma nämnare. Mm. Så det är bara ur den synvinkeln så tror jag att vi vinner väldigt mycket på det här. Och så att utvecklarna kan börja programmera C++20 och liknande saker. Mm. Så även fast det är ett långt projekt så känns det som att det har tagit väldigt stora steg i rätt riktning. Mm. Ja, det är skoj. Vi återkommer när vi ser hur mycket buggar våra slutanvändare får när vi väl skeppar det här. Då kan vi se ifall det verkligen funkar. Hur har din sommar varit? Är du tillbaka i fullt kör igen på jobbet eller? Ja, sen flera veckor höll på att säga. Det har varit fullt upp. Det är roligt för att dels har vi haft massa grejer planerade som vanligt såklart. Sen har vi faktiskt fått in en ny kollega som jag ansvarig okay. för att onboarda och ha mig. Så att fått massa extra roliga grejer att göra där också. Så att, jag har väl fler bollar i luften än på ganska länge. Men det är kul för det går bra framåt. Men det är ju störigt för att det hade alltid varit praktiskt att ha liksom ett par timmar till här och där. Tror att du känner igen upplägget. Känner definitivt igen. Ja men det är bra också för att vi börjar liksom, vad ska man säga, skala upp lite hur vi jobbar. Jobba mer i team och med lite liksom styra upp vissa delar av processen lite mer som inte har behövts när vi har varit färre som har jobbat mer individuellt. Så att, hur många är ni på företaget nu? Vi är ju vi är kring 20 som vanligt, men har ju flyttat runt var vi är folk. Okej. Okay. Och vi har stuvat om lite i planeringen och så där också, så att vi är fler utvecklare som jobbar på samma saker. Vilket ju är bra. Så att, det är mycket sådana grejer som tillkommer också. Så här, nu är vi flera som ska kommunicera om den här grejen och vi är flera som ska diskutera den här saken och vi får ha lite ordning och reda på våra merges och pull requests här. Och just det. Så det är ju bra saker rätt igenom. Det är väldigt kul att få ordning på det också. Så att, ja. På tal om C++ så hade vi ju vår första större, vi hittade och fixade vår första crashbug på Time Edit Server på väldigt länge. Det var livat. Det hände ju typ aldrig att den faller ihop. Men nu hade vi en rapport här från en kund som sa att det verkar stanna väldigt ofta här. Eller meddelandet som kom först var att det verkar som att när klienten försöker ansluta så är det slut på trådar. Vad beror det på? Och sen så checkade jag ut, liksom tog en kopia av den kundens data och satte upp lokalt på min dator och körde klienten. Och så när jag loggade in som en viss användare så bara stannade allting. Undrar vad det är som händer? Och sen så hörde jag att liksom fläkten gick igång. Och sen så gick jag in och kollade aktivitetshanteraren så låg liksom servern och tog 200% CPU, nu mycket kan ta 3-4 sådär om man inte gör något väldigt konstigt. Oj, ja. Och framförallt så gick minnesanvändningen bara upp. Okej. Okay. Jag dödade den när den hade tagit 50 gig. Och då visade det sig, det var ju många roliga steg i det här. Ja. För att I med klienten när man schemalägger så har man ju vyer. Alltså det är typ kalendrar fast de kan ha fler liksom, parametrar och varianter. Och jag menar det vanliga är att man har liksom, datum på en axeln och tid på andra axeln. Det är ju klassiker. Ja, just det. Ja. En av grejerna man kan göra i Timeedit är att ha perioder istället. Så att istället okay. för att liksom visa måndag, tisdag, onsdag, torsdag som är liksom första, andra, tredje, fjärde, femte juli så kan man säga att den här första cellen är den här axeln visar en datumperiod och den första cellen kan vara liksom måndagar inom den här perioden. Så är nästa tisdag och sen på andra så har man en tidsperiod så att första cellen är liksom första läspasset på dagen att det är liksom 8.15 till 9.00 och nästa kan vara liksom 11 till 12.30 och sådär. Just det. Och när man sätter upp sådana perioder så kan man dessutom ställa in så att man visar det för typ en hel termin. Och när man sätter upp sådana perioder då måste ju klienten då gå igenom och när den ska ta ut vilka bokningar som ska visas så måste den ju skicka in alltså vilka tider motsvarar det här. Och då får den ju gå in och så det blir att den skickar en lista på liksom start- och sluttider. Det är de här som syns i kalendern just nu.
Då insåg jag att aha, i det här läget så när man går in med den här användaren och tar fram deras vy med datum och tidsperioden, så genererar den 186 200 start och slut liksom, tidspar. Och det var ju några fler än vad som riktigt var var meningen. Jo, jag förstår det. då visade det sig att där hade servern en unsigned short som inparameter. Så den liksom välte och brann upp. Du snurrade runt den lite, helt enkelt. Ja, men exakt. Så att jag kunde göra en... Det visade sig att Core tog i, alltså klienten, den tog i lite för mycket och men genererade upp fler tidspar än den skulle. Så liksom för varje cell så genererade den upp typ allt för hela raden. En grej i den stilen. Så att jag kunde förbättra det. Då blev det så pass få så att även med den vyn slutade servern krascha. Så det var bra. Sen fixade vi ju servern i samma veva. Men det lustiga var att det var egentligen en felskapad... Eller en tidsperiod som hade blivit väldigt konstigt inställd som orsakade fel från början. Så det är vi fortfarande kvar att gräva i. Men nu när inte allting går sönder under tiden så är det ju bra. Ja, nej, men det var... Jag trodde först att jag hade något annat stort fel i klienten, för att när jag hade fixat så att den slutade krascha så blev det fortfarande jättekonstigt när man drog ut en bokning. Men det var för att den här tidsperioden som någon har satt upp... Och som har gått fel på något sätt, ger helt orimliga resultat. Så det var på sätt och vis okej att klienten inte kunde göra det på ett bra sätt, för att den hade inget vettigt att jobba med. Nej, men precis. Nej, men det är klart att det låter som en intressant multibugg faktiskt. Ja, men exakt. Det där. Ja, men det är skönt att du kunde hitta det, för att ibland så kan ju sådana vara så otroligt frustrerande när man tror att man har hittat, det här är buggen. Och sen så fixar man det och så inser man att men det är någonting mer här också. Ja, men exakt. Så kan man sitta och gräva i ett ganska djupt kaninhål innan man hittar att alla problemen liksom. Jo, men exakt. För min första tanke var ju bara att oj, det här är bara alldeles för mycket. Ja, men Core genererar ju för många perioder här. Och så var skönt, nu har jag hittat det. Nu ska vi bara se om allting funkar. Så drog jag ut en bokning, så blev det 1000 bokningar på samma dagtid. Det här var inte meningen. Vänta nu, har det här alltid varit så? Hur trasig klient har jag egentligen skrivit? Och sen så till slut så kom jag ihåg att titta på perioden som liksom kom från servern. Så den här ser ju inte klok ut. Nej. Det är lärorikt. Ja, absolut. Spännande. Du vet vad, jag tänkte att vi skulle prata lite grann. Jag tänkte att vi skulle hoppa in i ett litet tangentbordssnack här. Det var roligt för att det var full fart i tangentbordskanalen på Slacken här i går och i morse. Ja, verkligen. Där någon ville att man skulle posta bilder på sitt tangentbord. Och det finns många olika lösningar, kan vi sammanfatta det. Ja, det är verkligen många. Det bästa är liksom när, någon som postar bilden på sitt Cello Company tangentbord. Just det. Efter alla andra lite mer. Det är hälsosamt som kontrast. Involverade. Precis. Men det jag ville säga var att under sommaren så... mitt favorittangentbord är ju ett Ergodox. Just det. Easy. Det är liksom det tangentbordet som jag använder dagligdags. Och är väldigt nöjd med, måste jag säga. Och skaparna av Ergodox EZ har nu introducerat sitt nya tangentbord. Vilket de kallar The Moonlander. Och den kommer under sommaren här. Jag vet inte, har du tittat på... På Moonlander. Jag var inne och kollade på sidan så. Det såg ju väldigt stiligt ut, måste jag säga. Ja, man kan väl säga att det är ju väldigt likt Ergodoxet. På många sätt. Men har några väldigt viktiga förbättringar för mig som har suttit med Ergodoxet länge. Kan man väl säga. Om du tittar på den bilden på den nu... Och kanske även på bilden på ett Ergodox bredvid. Och så lägger vi länkar förstås i show notes här. Så att folk kan följa med hemma. Ska vi se. Just det, där har vi Moonlander. Ja. Här har vi Ergodoxet. Just det, då har vi båda två här på ett fint sätt.
Så den viktigaste förändringen här i det här tangentbordet är ju förändringen av det som kallas tumklustret, eller de här två vingarna som sitter där tummen är då. För om du tittar på ergodoxet där, så har du egentligen två stycken stora knappar på varje sida och sen så har du fyra stycken små knappar. Och jag kan säga att de här små knapparna är totalt, jag ska inte säga värdelösa, men jag ska säga att de är svåra att nå med tummen. Hur trycker du på mellan tangenten på det yttersta lagret där med bara tummen är ett mysterium för mig. Ja, det finns någon som kan det säkert någonstans. Men... ja, men det är inte naturligt alls. Man måste liksom lyfta hela handen och trycka ner med tummen. Eller använda pekfingret för att trycka på de här knapparna. Vilket tar lite grann bort poängen med dem. Så det som händer är, det som hänt för mig det är att jag använder de här två större tangenterna på varje sida. Det är faktiskt min... det är... På vänster sida så har jag space och backspace. Och på höger sida så har jag tab och enter. På de större tangenterna. Och sen så de här andra tangenterna har varit oanvända. Eller nu på senare så har jag faktiskt mappat dem till specifika funktioner i Visual Studio Code. Så om jag trycker på en av dem så öppnar den jumpbaren. Och en för att öppna en ny folder och lite sådana där saker. Men då lyfter jag ju handen och trycker på den med pekfingret. Ja, just det. Då är det okej med lite mer rörelse. Ja, precis. För att det är inte en tangent jag trycker på när jag skriver. Liksom, utan ja, det är det. Ju, det blir ju en specifik funktion. Så att säga. Men det de har gjort med Moonlander, det är ju att de har gjort om det här tumklustret helt. Så att nu har du istället tre stycken stora knappar och en stor knapp ovanpå. Just det. Och det här tycker jag är en fantastiskt mycket bättre layout. För att de där tre knapparna där på tumklustret, dessutom så är tumklustret lite mer vridet. Vilket gör att man når hela vägen till knappen längst ut. För ett problem med ergodoxen just nu det är att om jag håller mina fingrar på hemraden och så försöker jag nå med tummen till knapparna längst ut, så blir det att jag sträcker tummen väldigt långt. Men det ser ut som att med det här nya tumklustret så kommer man nå alla tre tangenterna med tummen mycket enklare. Och så har man då fokuserat på tre stycken tangenter och sen så har man en extra tangent då som man kan använda till något annat. Och den ser lite lättare ut att träffa också än de här mindre tangenterna på ergodoxen. Det känns som att man skulle kunna slänga iväg handen ganska effektivt. Liksom. Ja, precis. Exakt. Och en annan mycket trevlig grej med det här det är att det är inbyggd handledsstöd. De här handledsstöden som man får med ergodoxen, då tappar man bort hela tiden tycker jag. Eller de ligger ojämnt eller liknande saker. Så att ha det inbyggt, det känns helt rätt. Sen en sak som jag tror man inte tänker på direkt, men som jag verkligen uppskattar med det här nya tangentbordet är att det är så mycket tunnare. Det är nästan hälften så tunt som ergodoxen. Och ergodoxen är en chunky boy. Så det kommer bli... Det ser supernice ut. Att ha det mycket närmare skrivbordet. Faktiskt. Och det där är samma höjd på det där tangentbordet förutom keycapsen då, som det är på planken. Så det går väl att jämföra med även ditt tangentbord också. Hur högt det är ifrån tangentbordet så att säga. Ja, just det. Och sen så är men lite modernare med USB-C och liknande saker. Så det här tangentbordet ser extremt lockande ut. Måste jag erkänna. Problemet med det är ju att det inte är så billigt. Nej, inte jättebilligt. Speciellt inte när man ska frakta hit också. Nej, precis. För det som är problemet med alla de här tangentborden som man beställer är ju att det blir mycket tull och importavgifter och liknande saker. Så det här är definitivt inte ett billigt tangentbord, men ja, det ser extremt lockande ut alltså. Jag sa det, jag skrev på Twitter här för ett litet tag sedan att
Det var det enda jag önskade mig i 30-årspresent. Eller 40-årspresent, 30. Det hade varit kul. 40-årspresent var ett sånt här tangentbord. Jag fick inte det, jag fick en bakmaskin istället. Så att, det är liksom... Därav allt bröd. Därav allt bröd. Mm. Så är det. Hur känner du spontant? Du har ju kört split-tangentbord på jobbet, som jag förstår det. Ja, och det... Du körde ett lätt split, visst är det så? Ja, precis. Det gillar jag ju. Jag är ju så inkörd nu på dels splitter och dels men det här plankmodellen som jag har hemma. Jag har flyttat fram och tillbaka, för jag hade ju båda hemma från ganska tidigt i hemmasittarperioden som började i våras. Så jag växlade lite grann. Egentligen, jag gillar ju splittupplägget bättre, tror jag. Men det här plankaktiga som jag köpte av dig, det har ju ännu bättre byggkvalitet. Så att, ja, jag tycker... Ja, för det har ju metallbasen där. Ja, precis. Det känns... Det är väldigt skön känsla på det. Så att jag behöver nog skaffa ett split till om jag ska ha tangentbord liggande på två ställen. Men det jag tänker med så här går också sånt. Nu när jag är så inkörd på de här 40% är att det är väldigt mycket knappar överallt. Behöver det vara så stort? Men jag gillar verkligen hur de ser ut. Och så här, ja, de känns väldigt genomtänkta och genomarbetade. Men det finns ju en stor fördel med att köpa något som är färdigdesignat istället för något man sätter ihop i bitar själv. Jo, så är det. Det som är intressant med det här tangentbordet på ett sätt, det var ju att Ergodocs tangentbordet är ju egentligen inte någonting som de själva har utvecklat, utan det var ju en open source lösning på ett tangentbord. Och Moonlanderna är ju egentligen vad vi har lärt oss efter att ha skeppat Ergodocs så pass länge. Just det. Kan man väl sammanfatta det med. Mm. Så på så sätt så är det ju intressant, tycker jag. Ja, det är roligt. Jag har ju faktiskt lyssnat på lite gamla avsnitt under sommaren också. Ja. Och häromdagen lyssnade jag på avsnitt 158. Jag blir stressad av att prata med robotar. Det tror jag är ett av våra tidigaste avsnitt som har ett ganska mycket tangentbordssnack. Just det. Och där nämner ju du Ergodocs. Men det är mer som något som finns. Och så här, just det här att det är liksom en byggsats. Du får köpa bitar själv. Det finns en referens att följa. Och sen tror jag att du möjligtvis nämner någon som har ett Ergodocs IC, men det har liksom inte flutit upp som något som är en grej än. Så det har hänt lite sedan 2016-05-31. Japp. Ja, nej, men det är intressant att liksom säga, för att liksom, jag var ju en ganska diehard Microsoft Sculpt grej. Det. Ja. Körde på sådana tangentbord tidigt liksom. Så jag har ju varit inne på de här ergonomiska tangentborden ganska länge. Men Ergodocs är väl liksom det första tangentbordet som jag känt att jag har, som jag inte har velat byta ut efter. Nej, precis. För det känns som det var en ganska lång sån här sökarperiod innan du kom fram dit. Du provade ju rätt mycket olika varianter. När köpte jag Ergodocs 1? Det borde ju finnas i våra avsnitt någonstans. Ja, det lär du ju göra. Om man orkar leta igenom våra show notes. Ja, men det var mycket så här, Tactile Pro och Truly Ergonomic och massa andra. Ja, precis. Ja, och sen var det väl, det här som jag har nu är väl, var det sista du hade innan du köpte Ergodoxet? Nej, det där nej, det tog du som mobiltangentbord, flyttbart tangentbord. Ja, precis. Så, och sen så har jag, sen slutade jag resa. Just det. Jag ser här i min mailbox att jag beställde Ergodoxet i början av 2018. Så jag har ju levt med det här tangentbordet nästan 3 år nu. Mm, men det är tag. Och jag ser också hur jag fick reda på att Ergodox IZ var en grej. Mm. För att om jag söker på Ergodox IZ i min mailbox så har jag fått här ett mail från Mikael Persson. Mm. 2016. Så det här måste ju varit efter det här avsnittet sändes. Ja. Där han tipsar mig om gå till ergodoxiz.com för att köpa ditt. Och sen hade jag visst ångest i nästan 2 år innan jag köpte det. Precis. Det är ju pengar. Precis. Nej. Men så att, för att, jag tror att jag köpte det här tangentbordet för ungefär 3000 kronor kostade svenska kronor. Med import och sådär. Och det har ju varit väl värt den investeringen, kan man väl säga. Jag vet att många tycker att lägga så mycket pengar på tangentbord är extremt på många sätt. Men samtidigt, som sagt var, det är
det är ett av de huvudsakliga verktygen som man som programmerare verkligen interagerar med varje dag. Ja, men exakt. Så på så sätt så är det, tycker jag att det kan vara värt att se till att man har bra, man ska ha en bra dator, man ska ha en bra monitor, man ska ha ett bra tangentbord och en bra mus. Om man sitter så många timmar framför datorn varje dag, så tycker jag det är absolut värt det. Ja, vi får väl se ifall jag... Det var någon på Slacken som hade beställt en Moonlander. Men leveranstiden är visst november nu. Så vi får väl se fram emot hans recension här sen. Kanske om någon är intresserad av att köpa mitt Ergodox så kanske det blir av. jag behöver ju splitta till. Frågan är om jag skulle stå ut med lite olika layouter på. Ja, det är en bra fråga. Ja. Det är som sagt, jag kan fortfarande verkligen rekommendera Ergodoxet fast man inte köper en Moonlander. Så Moonlander är lite dyrare, det är inte jättestor skillnad, men det är ändå dyrare. Så vill man spara några kronor så kan det vara värt att köpa den gamla klassiken Ergodox. Det är ett väldigt battle-tested tangentbord kan man väl säga, on layout. Så det är absolut ingen som helst fel på det. Nej, men exakt. Jag är ingen handledstödsmänniska heller, så att den biten kanske inte spelar så stor roll för min del. Nej. Jag vet att Kristoffer hade ett Ergodox IZ som han sen gjorde sig av med och köpte en plank. Så det är ju lite individuellt. För han kör plank tror jag nu 100% av tiden. I alla fall sist jag pratade med honom. Och nu är ju det någon månad sen, så jag ska väl inte säga för mycket. Men... jag vet att han har tyckt att just den lilla formfaktorn gav honom det han behövde. Ja, jag är förvånansvärt förtjust i det också, måste jag säga. Jag tyckte om det, men det var aldrig så att jag kände att det var bättre än att kunna ha händerna lite längre isär från varandra. Det gör mer för min liksom känsla. Jo, men jag tror också att det skulle vara nyttigt för mig i längden. Men just det där, alltså, när jag börjar tänka på splittat, då vill jag gärna ha något som är samma sak som det här, fast delat i två. Och det var ju det lätt splitten. Jag ska ta hem det någon gång, så ska jag testa att flytta över de här tangenterna jag har nu på det odelade till det delade. För att de här är lite lägre. Jag gillar profilen på dem, säger man. För på det delade har jag mina Wildbloom-tangenter. De är ju underbara i sig. Ja. Men de är klart högre. Och jag tror att själva det tangentbordet är lite högre i basen också. Ja, de är väldigt höga. Så är det ju. Men jag är ändå vant mig vid känslan vid dem också. Just att de längre upp är lite mer tiltade emot dig också, tycker jag är skönt. Nu har det ett väldigt nördigt tangentbordssnack här. Jag hoppas att folk uppskattar det. Det är ju inget mot de här riktigt nördiga delade som kom med i tangentbordskanalen. Den där, vad heter det? CRKBD. Just det. Nej, men folk som bygger eget. Alltså jag respekterar det jättemycket. För då kan man ju få det verkligen precis som man vill. Man hittar exakt rätt PCB och liksom sådana saker. Ja, precis. Jag, som sagt, det här med att löda, det är uppenbarligen inte min grej. Nej. Det känner jag. Så det är någonting som jag känner att jag inte är sådär jätteintresserad av än så länge. Nej, precis. Hellre att det blir bra än att det blir jag som gör det. Jag köper hellre ett färdigt tangentbord, även fast det är lite dyrare och kanske inte exakt så som jag vill ha. Även fast jag tycker jag måste säga det, att det, som sagt, Moonlandern ser ut som ganska precis det jag är intresserad av. För det är ett Ergodox som är förbättrat. Så det är liksom intressant för min del. Och innan folk frågar, visst har vi någon länk vi kan slänga med någonstans till din tangentbords-layout? För det kommer ju alla vilja veta. Just det. Jag tror att jag kan gräva fram den någonstans. En annan sak som jag ville bara ägna några sekunder åt. I det här avsnittet. Det är ingen jättestor grej, men under sommaren så har jag bytt browser. Och det är ju såna här viktiga saker. Det påverkar ju faktiskt en del till vardag, som man säger så. Precis. Jag har bytt ifrån Firefox till Edge. Oh. Och
Det är ju då den här Edgeium. Det vill säga Edge baserat på Chromium. Chromium. Mm. Precis. Edge, som sagt va, Microsoft har ju släppt en ny browser, eller det är ju egentligen Microsoft Edge har ju funnit ett tag nu. De byggde ju om Internet Explorer till Edge, jag vet inte hur många år sedan det var. Nej, det var tagligen nu. Tanken där var väl att få en browser som var mycket mer in line med webbstatistik eller webb utvecklingen som den skedde och snabbare, och för att det var ju liksom Internet Explorer var ju som ett skämt innan. Ja, men lite så. Och det kom inte framåt så snabbt. Nej, det gjorde ju inte det, och många var frustrerade över statiska miljöer på företag och sånt där folk hade en gammal version av Internet Explorer var den enda som fanns, och man måste bygga om och måste ha en massa workarounds för Internet Explorer till höger och vänster. Så Microsoft tog ju tag om det här och började utveckla en ny browser som heter Edge, men som var baserad på samma renderingsmotor egentligen som Internet Explorer, men lite uppgraderad och nerslimmad då. Mm. Jag tror det var en ganska stor uppgradering, va? Ja, det var det. Alltså det var ju definitivt mycket gammalt kraft i alla fall, va? Ja, precis, exakt. Det var ju liksom deras chans att ta bort allt legacy egentligen ifrån Internet Explorer. Men det visade sig att göra en HTML-rendereringsmotor är ju svårt. Japp. Som jag tror alla har kommit fram till vid det här laget. De, efter bara några år, jag tror inte det var länge de körde Edge. Det känns ju inte så, men det var nog ett tag ändå. Ja, jag ska se här. Den släpptes 2015. Mm. Så det är 5 år sedan då. Ja, just det. Och för ett år sedan tror jag så sa de att de skulle sluta utveckla sin proprietära motor. Trident, just som det, den heter. Just det. Och gå över till att använda Chromium. Just det. Eller Blink då, just som det heter. Blinks var en renderingsmotor. Och det här kan man definitivt ha olika känslor kring. Ja, vilket folk hade. Precis. För på ett sätt så är det ju tråkigt att det verkar som att det är liksom den enda webbrenderingsmotorn som betyder någonting nu för tiden. Mm. Och det har ju visat sig också för tyvärr för Mozilla och Firefox att de fick ju avskeda flera hundra personer nyligen. För att de får liksom inte tillräckligt, får inte in med tillräckligt pengar. Det är inte tillräckligt med folk som väljer Firefox över något annat i dagsläget. Och deras affärsmodell bestod ju av att Google och Microsoft och de andra betalade de pengar för söktrafiken. Ja, och i och med att det är mindre viktigt med Firefox så blir det också mindre viktigt för de här företagen att betala jättestora summor pengar till Mozilla. Ja, men det var ju stora summor på riktigt. Det var jättestora summor. Så det är en sån där typisk varför skulle man vilja ändra sin affärsmodell när man får in så många miljoner på det? Men samtidigt så kanske den dagen det vänder så vänder det fort liksom. På ett sätt så är det ju tråkigt att en till HTML-renderingsmotor egentligen blir bortplockad. Och att vi går emot den här lite igen monokulturen med Chromium som den enda webbläsaren som egentligen betyder någonting. Mm. Men samtidigt så måste jag säga jag har kört Firefox det senaste året tror jag, ungefär. Mm. Och Firefox är fortfarande en väldigt bra browser. Det liksom säger ingenting om. Och jag har varit hyfsat nöjd med Firefox.
Men framförallt så Firefox på Android är väldigt långsamt. Okay. Och det är okej, okay, men det märks att det är mycket långsammare än Chrome. Och en annan sak som irriterade mig otroligt mycket, det är att Firefox på Android är låst till 60 Hz uppdateringsfrekvens. Och när man då har en skärm som är 90 Hz och man använder Chrome och det är supermjukt, och sen så byter man över till Firefox och det inte känns mjukt, så blir man lite irriterad. Jag gillar inte Chrome av flera olika anledningar, men en av dem är att det finns egentligen inget inbyggt stöd för att filtrera ut annonser. Det är störigt. Och särskilt på Android så är det ju nedstängt så att man inte kan installera extensions som gör det på ett bra sätt. Det finns workarounds, men det är inte så som det är i Firefox att det är klick, klick och så har jag mina privacy badger och liknande saker installerat. Så det har gjort att jag har inte velat köra så mycket Chrome, och jag försöker tänka lite grann på att inte bara använda produkter från Google hela tiden. Så på så sätt så tittade jag efter alternativ då. Och så testade jag faktiskt Edge på Android. Och det är en riktigt bra Android-browser. Jag visste ju att den skulle komma på många fler ställen, men jag blev ändå förvånad när det faktiskt hände. Så jag såg Edge, just det, jag kan köra det på Mac också. Så här, jaha, på Android. Ja, det borde jag ha tänkt på, men det är ju sjukt häftigt. Och jag körde den på Android ett litet tag, och sen tänkte jag, men jag installerar den på min desktop också för att testa hur den känns. Och det är ju en Chrome med mindre skit och med bättre privacy-inställningar. Och extremt snabb. Ja, det är ju det märktes en stor skillnad mot bara Firefox. Det är sådär som Chrome var i början. Det är precis så som Chrome kändes i början, precis. Här kommer någonting och är bara snabbare än allting annat. Och avskalat liksom. Precis. Och en sak som jag också störde mig lite grann på Firefox, det var att den på laptopen, när jag kör på batteri, så måste jag stänga Firefox för att inte minska min batteritid. Oj, det är tråkigt. Och Microsoft har visst lagt enormt mycket energi på att få Edge mycket batterisnålar. Ja, det är ju bra. Och det som är fördelen med att alla samarbetar kring samma motor är ju att de förbättringarna har ju också nu kommit in i Chromium. Men då är liksom den stora anledningen till att fortsätta köra Edge över Chromium, det tycker jag att det är lite mindre spyware i Edge. Och jag kan köra Privacy Badger, jag kan köra de sakerna även på Android, vilket jag inte kunde med Chromium. Det är fint. Och det finns fortfarande några saker som inte är bäst än för att det är väldigt nytt fortfarande, så den har en del saker, en del funktioner som saknas fortfarande. Framförallt den funktionen som jag saknar, det är att sök eller besökshistoriken inte synkas emellan datorer och telefoner. Men den synkar vilka öppna tabbar du har och sånt. Men den synkar inte historiken. Ja, just det. Man kommer ganska långt, men ibland så tar det stopp lite. Precis. Men annars funkar precis allting jag ville i den här browsern, med One Password, med att kunna ha privata fönster för att kunna testa olika varianter och kunna styra väldigt tydligt vad jag vill ha i de privata fönstren och inte. Det finns extensions för de sakerna man behöver, som sagt, vad jag kör Privacy Badger. Den är på desktopen, så är den fullt kompatibel med Chromiums extensions. Så det är bara att plocka in vad som helst ifrån Chrome Store. Liksom. Vilket är väldigt smidigt. Överhuvudtaget så känns den snabb, smidig, och interfacet är väldigt minimalistiskt.
Vilket jag gillar. Är utvecklingsverktyg, utvecklarverktygen precis samma som i Chrome då? Det antar jag. Nu är inte jag någon stor webbutvecklare. Så det är svårt för mig att svara på exakt. Mm. Men jag har ju öppnat och spelat in HAR-filer till mina webbutvecklare när jag hittar märkliga saker. Mm. Och det funkar precis likadant som i Chrome. Så jag skulle gissa att det är copy-paste där. Ja, det kan jag faktiskt testa och utvecklingen. Det är ju trevligt. Ja, precis. Så jag kan verkligen rekommendera alla att testa Edge med Chromium motorn. Även på andra plattformar än Windows och Android. Alltså det finns ju för... Det finns jag tror att det finns en beta-version för Linux också. Ja, för mig det. Jag tycker mig jag har sett det. Inte än. Ja. Jo, vänta. Coming soon. Okej. Okay. Det är på gång. När som helst. Men iOS och Android... iOS är ju sådär, du kan ju inte använda Blink, men du får ju synkandet och privacy-inställningarna och liknande saker. Jag vet inte, hade jag fortfarande kört iOS så tror jag det är svårt att säga att man vill köra något annat än Safari där. Ja, nu har det blivit lite bättre, va? De har ju ändrat så att man kan få default browser-apparna nu, va? Ja, eller det kommer i... Det kommer i 14. Som släpps vilken dag som helst nu, va? Ja, men typ så... De har om en vecka eller något. Ja, de har inte sagt något. Men Fredrik och Vitic hoppas att det blir senare. Såklart. Löpande story i de senaste avsnitten av Connected. Så det hade ju varit skönt om det kom lite senare i år. Ja. Nej, men så det var väl min lilla browser-snack där. Det märks, det är lustigt hur allting svänger. Va? För 10 år sedan var väl när jag bytte till Macen första gången. Mm. Och då var det skönt att gå ifrån Windows och Linux till en Mac. Som hade allting, funkade lite bättre, var lite snyggare, var lite allting sånt liksom. Och nu i dagsläget så har jag svängt helt tillbaka till Windows och Microsoft. Mm. Och jag måste säga, det känns som att de bryr sig lite mer... om utvecklare i dagsläget än vad Apple tyvärr har gjort. Ganska mycket mer. Alltså Apple kanske gör det så här ryckvis, men definitivt inte som helhet. Det känns inte som att det är liksom institutionaliserat på samma sätt som Microsoft. För där känner man, där kommer utvecklaren kanske i första hand till nackdel för vissa andra grejer ibland. Det skulle ju aldrig hända på Apple. Nej precis. Jag liksom har blivit väldigt nöjd med min setup där jag har en Linux-hink under skrivbordet och kör med Visual Studio Code. Mm. Nya Microsoft-terminalen och så vidare. Mm. Men vilken är det som är så att säga huvudmaskinen för dig? Är det Windows eller Linux som är där du liksom sitter i oftast själv? Nej, desktop OS är alltid Windows nu för det. Och sen så SSH är jag in eller kör via remote extension Visual Studio Code. Just det. Så egentligen allt utvecklande sker på Linux-maskinen. Ja, just det. Men jag använder gränssnittet ifrån Windows. Just det. För att slippa hålla på och greja med X och alla inställningar där som mer eller mindre ofta har gett mig en massa problem. Ja, det är ju coolt att kunna ha den kombinationen alltså. Ja, och nu är det så pass bra med hur terminalen funkar i Windows och hur Visual Studio Code Remote funkar. Så jag känner mig liksom, det känns inte som att jag väljer bort så mycket som det är i dagsläget. Jag har aldrig varit en sån som kör en superspecialiserad window manager eller någonting sånt. Jag vet att de som förespråkar att köra Windows är ju mycket för att de kan köra en window manager precis som de vill ha och så vidare. Ja, just det. Men det är liksom, det lite grann gav jag upp när jag gick till Macen en gång i tiden. Att, där är det väldigt svårt att köra något specialiserat sådär. Yep. Så nej, men jag har varit väldigt nöjd med hur bra Windows 10 har funkat nu. Och hur bra det Microsoft också pushar utvecklarlösningar. Och det är det jag saknat ifrån Apple. Att det finns liksom inte hårdvara som passar sig för en utvecklare. Och det har... De har inte fixat sådana saker som native docker som på ett bra sätt och alla de här bitarna som känns som att de har
har tappat det för det övertaget de hade en gång i tiden. Mm. Men det är min åsikt. Jag vet att det finns säkert de som tycker annat. Men just att kunna få, för min del, att kunna få så många force till ett så mycket lägre pris är värt väldigt mycket. Ja, men visst. Mm. Det var väl egentligen det den här veckan. Lite så här grabbag, vad har hänt under sommaren, typ av avsnitt. Lite catch-up. Vi får väl se vad vi... om folk har liksom input på vad de skulle vilja höra att vi pratar om, så får de jättegärna skicka det på Slacken eller Twitter eller någonting. Precis. Om det är något ämne som ni vill att vi skulle avhandla lite igen. Vi har väl inte... Jag vet inte, har du hängt med i diskussionen med Apple och Epic till exempel? Inte superaktivt, men det verkar inte ha hänt så mycket mer de sista dagarna. Det kom dagarna. Väl ett domstol den senaste i förrgår eller någonting? Ja, just det. Som sa att Apple måste lägga tillbaka Unreal-licensen. Ja, eller inte få blocka det. Ja, men precis. De får slåss om Fortnite, typ. Precis. Det är, ja, men det senaste jag har hört också. Men då skulle vi behöva komma överens snart, va? Ja, det vore bra. Första deadline som Apple hittade på var väl nu på fredag. Vi spelar in på onsdag. Mm. Men om domaren har sagt att de inte får blocka certifikatet då, så kanske det inte spelar någon roll. Nej, det kanske inte gör det. Ja, vi får se. Det där känns som en sån där sak som jag... En gång i tiden hade väldigt mycket åsikter om, och nu känner jag att det där är multimiljonföretag som slåss med andra multimiljonföretag och båda beter sig lika dåligt. Ja, men precis. Mm. Det är liksom sandlåda på en helt annan nivå som bara känns fånigt. Det var också en sån grej som jag tänkte att tänk om det hade varit Microsoft som hade appbutiken i fråga. De hade liksom kommit överens med utvecklare. Ja. Det en viss attitydskillnad. Det här problemet hade aldrig kommit upp. För de hade bara sagt, vi har någon slags deal. Och vi kanske dessutom faktiskt har policies på riktigt som gäller alla. Precis. All right. Men du, kul att vara tillbaka. Jag hoppas att jag kan spela in lite mer frekvent än en gång var fjärde månad eller vad det har blivit nu. Vi håller tummarna, men vi lovar ingenting. Nej, exakt. Man får ta det som det kommer. Men det känns som att nu hösten känns lite lugnare här. Barnen är tillbaka i skolan och jobbet, förhoppningsvis så skeppar vi det här ganska snart. Mm. Vi ska ju bara skaffa en hundvalp, men jag menar, det är väl ingen stor grej, va? Det är väl bara... Hur mycket tid kan det ta? Exakt. Så vi får väl se hur det går med den biten också. Mm. Men tills nästa gång helt enkelt, så får du ha en ha det bra. Ja, detsamma. Och ni andra också, så hörs vi igen i nästa avsnitt av Gott Snack. Det gör vi, ha det fint. Hej. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.